Nu blir hon så arg för det finns ingenting annat att tugga på. Det är bara nyckelpigan som är smaskig, så den får man hjälpa till med. Är det den? Oj! Åh, så gott! Jätteduktig gumman. Åh, så gott. Vad tog han vägen, den lilla nyckelpigan? Gömmer sig hela tiden. Ja, här är han. Ska jag hjälpa honom på traven? Där är han. Åh, så gott. Ja, Ska vi hämta en handduk till dig och bollen nu?